De senaste åren har fler och fler villaägare blivit uppmärksamma på att det finns något som heter radon. Många vet att radon i sin boendemiljö är något man helst vill undvika. Men vad är egentligen radon? Och varför kan det vara farligt för oss människor? I den här filmen tar vi upp de vanligaste frågorna och hjälper dig på vägen till en radonfri boendemiljö. Radon är en radioaktiv gas, en ädelgas, och som finns i naturen. Den finns i marken, den kan finnas i vatten, i grundvattnet. Den är luktlös och färglös. Man kan inte med våra sinnen känna eller höra eller se om det är radon i luften. Ja, radon är ett problem därför att det finns i vår berggrund över hela Sverige i princip. Och det gör det att det här kan komma upp i hus. Sen finns ju också att radon kan finnas i visst byggnadsmaterial, blå lättbetong, som inte finns längre att använda, men det slutades 76, men det finns ju kvar i vissa hus som byggdes före 76. Och det är ju det som är problemet, att det just kommer in i husen och där innebär en hälsorisk att man har radon. Exponerar man sig mycket för radon så ökar risken för att man får också cancer. Det är ett känt faktum just från till exempel gruvarbetare. Sen gammalt så visste man om att gruvarbetare hade stora problem just med att de fick lungsjukdomar, som sen visade sig med tiden att man kunde se att det var lungcancer frågan om. Och det är alltså radonet i marken som är problemet. Vill man undersöka om man har radon i huset så måste man börja med att göra en radonmätning. Och det gör man med så kallade spårfinsdosor. De här ska hänga fritt i boutrymmen i minst 2 månader, helst 3. Man kan sätta och hänga dem i en lampa i taket till exempel. Man bör ju inte ha dem på golvet. Det som är generellt kan man säga, det är att man, jag menar, det är ju vad man andas in. Det är det som är viktigt så att säga. Så man ska liksom spegla den radonhalt som man andas in. I den här mätdosen så finns det en liten spårfilm. Och spårfilmen är känslig för en strålning som blir från radon. Och när vi får tillbaka den här dosen så plockar vi ut spårfilmen och gör en typ av framkallning som gör att de här väldigt små skadorna som blir från strålningen blir så pass stora att de syns som spår och att vi kan räkna dem i ett mikroskop. Och ju fler spår desto högre radonexponering har det varit. Och är det under 200 becquerel så kan man säga grattis, du behöver alltså inte göra någonting. Är det över 200 becquerel då behöver man göra en radonbesiktning. Och det gör man på plats i det aktuella huset. Ja, resultatet var inte så roligt. Vi hade över 1900 nere i källaren och över 900 här i övervåningen. Så att vi förstod att vi var tvungna att göra någonting. Ja, alltså, om det visar sig att man har förhöjda halter, alltså över 200 becquerel per kubikmeter i sin bostad, då finns det vissa typer av åtgärder. De största problemen har man normalt med radon ifrån marken, och det beror på att man har alltid lite läckagevägar mellan marken under huset och själva byggnaden. Och du har alltid ett undertryck längst ner i huset, så att det sugs in radon i byggnaden. Och har man problem med markradon, då är den bästa åtgärden att man försöker sänka trycket lite grann under huset. Och det kan man göra med det man kallar för en radonsug. Saneringen gick till så att företaget kom hit och under en dag så borrade de 4 stycken hål under vårt hus. Beroende på att vi har 4 olika nivåer på bottenplattan. De kopplades ihop till en pump som suger bort luften från under plattorna. Ja, man kan ju ansöka om bidrag. Om man har en mätning som är gjord enligt vår metodbeskrivning som visar att man har förhöjda halter över 200 becquerel per kubikmeter, så kan man få bidrag från Boverket för att åtgärda det här problemet. Bidraget täcker då 50% av den godkända kostnaden, men det är maximerat till 15 000 kronor, så att det finns ett tak där. Har man sen fått klartecken här på bidragsansökan, dels från Länsstyrelsen och från ditt miljö- och hälsoskyddskontor i din kommun, som är de 2 instanser som bedömer riktigheten i det här förslaget, då kan man sätta igång och göra installationen. Och installationen, den brukar ta 1 till 2, max 2 dagar.
oavsett vilken typ av radonkälla det är och vad man behöver göra. När man har gjort installationen så går man ner till punkten 6. Då ska du som fastighetsägare göra en kontrollmätning. Det vill säga du som fastighetsägare ska kontrollera att vi som entreprenör har genomfört det här jobbet på ett bra sätt. Resultatet av saneringen blev mycket bra. Vi har värden på 40 becquerel per kubik och lägre på 4 mätpunkter i huset. Sen annars det viktigaste tipset tycker jag är att man ska mäta. Vi uppmanar egentligen alla framförallt villaägare att mäta radon i sin bostad. Det är inte speciellt dyrt. Man kan kontakta kommunen och höra om de har något erbjudande. Annars så kostar det ett par hundralappar att mäta radon. Och det uppmanar vi alla villaägare att göra. Jag tänker ändå på det att ha en sån låg radonhalt som möjligt. Den är alltså hälsofarlig även ner till låga halter. Även om risken minskar så är det alltså en fördel att ha en så låg radonhalt som möjligt. Även om vi har ett riktvärde som säger 200 becquerel, så försök ligga långt under det.